Välkommen till Veteranbils TV. Mitt namn är Bernt Ståhl och ikväll så ska vi hälsa på oss Gösta Svensson från Vikingsta och hans Citroën DS21 från 1968 som är ett toppexemplar. Men först lite fakta om bilen. Citroën DS19 DS21 designades av italienaren Flaminio Bertoni och tillverkades mellan 1955 och 1975 i strax över 1,4 miljoner ex. Det blev en omedelbar succé när den 5 oktober 1955 introduceras på Paris-salongen. Över 12 000 beställningar. 1963 och 1968 gjordes ansiktslyftningar på modellen. 68 kunde de inre fjärrlyktorna följa rattutslaget. Motorn är en fyrcylindrig motor med tvåportsförgasare. DS19 har 2 liters motor 75-85 hästkrafter. DS20 som kom 1969 blev det 103 hästkrafter. DS21 har en 2,2 liters motor 109-115 hästkrafter beroende på årsmodell. Ja, det är en bil med många avancerade tekniska lösningar vi möter i det här programmet. Och de flesta, de sitter faktiskt under motorhuven som Gösta nu håller på att öppna. Så över till Gösta. Det här måste jag säga var den mest välskötta motorrum jag någonsin har sett. Men vad är det för bromsar egentligen? Ja, det är hydrauliska bromsskivor fram och de var ju väldigt tydligt ute med skivbromsarna. Ja, och så skivorna sitter här. De sitter här, de sitter inte ute vid hjulen då? Nej. Alltså. Jaha. Ja, men sen har du också någonting som, ja, eftersom det här är en höj- och sänkbar bil, så vad är det här för sladdar då här? Det är hydrauliska, det är oljetanken. Det är oljetanken, jaha. För hydrauloljan. Och vad tar det vägen? Vad är det, vem är det som... Ja, det är en pump som sitter... Det sitter en pump där inne, ja. Hydraulpump. Ja. Som pumpar trycket, det är gas i klockorna där. Så klockorna, det är de... Det är då den här klockan som sitter på vänster fram... Ja, framfjärden. Ja. Och sen har du en på höger sida. Och sen en där bak på var sida. Ja. Och sen har vi en huvudklocka som sitter här nere. Jaha. Som går till en regulator. Tryckregulator. Ja, ja. Som reglerar ut oljan till olika... Ja. Men det måste vi ju titta på lite hur det fungerar. Vad säger du just där? Visa ja. Lite. Ja. Ska vi sänka ner bilen till det lägsta? Ja, då är det för det. Så ja. Ja du, det är ju helt fantastiskt just det här med den här hydrauliken. Men vet du vad vill jag göra nu? Nu vill jag ut och köra den här bilen då. Ja. Ska vi byta plats? Går du med på det eller? Det ska vi göra. Det gör vi då. Ja. Så. Så öppnar jag dörren åt dig. Silver play, madame. Så ja. Så går jag in och sätter mig också. Så. Och stänger dörren. Så väntar vi på. Ja du, Gösta. Är du beredd för det här? Ja. Så. För du över spaken. Ja. Åt det hållet. Så nu har han satt på den där. Nu är tändningen på. Och då för jag över så att startmotorn är egentligen... Nej, så var det nu. Så. Så startar det. Det är inte många som... Det är inte många. Det har jag aldrig listat ut. Hade jag inte... Det är bra för det är inte många som... Jag hade letat efter knappen här någonstans. Ja, visst. Och sen var det då egentligen var det bara att man la ju handbromsen. Ja, då drar du det. Så ja. Och sen var det bara att egentligen lägga i ettan. Rakt ner, ja. Så ja, så var det. Och sen är det egentligen bara att köra iväg här då. Så. Ja, jajamän. Det stämmer, gör det. Så ja. Ja, det är
Så nu, om jag kör lite fortare, vad får jag göra då? Kör växla här då, eller? Ja, då bara växla. Då ska du dra upp till, nej, rakt upp. Aha. Vi får ettan så är rakt upp. Jaha. Du fick kopplad, ja. Aha. Oj. Då har du två av dig. Jaha, ja, nu ser jag. Ja, ja, nu ser jag markeringar, ja. Sen så drar du den ett jack. Ja, det var det jag försökte. Jag försökte hoppa över till trean direkt. Där, det ser jag nu. Ja, ja, nu måste jag prova här. Oh, shit, det fungerade ju. Ja, det är ju du som har renoverat den, förstår jag också. Ja, ja då, jag har renoverat den. När hittade du den här bilen och just det här exemplaret då? Det hittade jag i Linköping. I Linköping? Ja, kände till den som hade den, men den var inte till salu och han ville inte sälja den. Nej, nej, nej. Jag ville köpa den, men sen dog han. Jaha. Och då var det auktion, så jag köpte den på auktion. Ja, ja. Jag gav 6 000 för den då. Ja, ja. Och när var det då? Det är 11 år sedan. 11 år sedan, ja, det var en 68 sa du innan 68, då, ja. Ja, så och det men... då började jag plocka ner den. Jaha. Och göra den i ordning. Så du har haft ifrån grunden. Jaha, du har haft en plåteren nästan, kan man säga. Ja, det har jag haft. Ja, ja, ja. Och lagat allt som var rostigt. Ja, ja. Var det mycket då som du behövde göra? Det var mycket rost på den. Det var mycket rost, ja. Ja. Ja, men då är du, kan du svetsa och hålla på och sånt där, ja, också. Då. Ja, ja, ja. Nej, men det... Ja. Så. Fasen, vet du. Fan, jag är expert nu, vet du. Ja, det är... Ja, men det är det som är det härliga med det här liksom, va? Och sen lägger vi tvåan, ja. Då tar du bara ett jack till. Ja. Ja, men jag har tvåan, vet du. Bara släpp på glasen. Jag har tvåan nu, vet du, så det är trean nu, vet du. Ja, det var fyran nu, va? Nej, det var trean nu. Ja. Jag är inte expert kanske på att köra, men... Jag förstår det, lite mer. Det är bromsen du känner där, att, ja, att man behöver inte trampa så hårt. Nej. Då, är det fyrhjul och sånt här på den här eller? Nej. Det är det inte. Nej, nej. Det är det inte. Ja, man vill bromsa ändå då. Jag vet inte varför. Ja. Jo, bromsa. Ja, men det är bra med det. Men det där var inte van vid den, så blir det ju tvärstopp på ditt tramp. Ja, men det är ju en halvautomatisk låda då, som du säger. Ja. Så jag menar, du... Det är sensor. Jag menar, har ni något namn, eller? Ja, det är H-låda, kallar vi halvautomatisk. Halvautomatisk, ja. Som gjorde det. Nej, han är ju väldigt automat. Jag menar, herregud, sen har du... Ja, det är ju... Ja, jag är helt imponerad av hur man gör de här grejerna. Ja, det är den här bilen ligger långt före sin tid. Ja, visst. Jo, men det, ja. Det är ingen som kommer upp i det än idag. Nej. Det har börjat lite så smått igen och komma igen med vridbörar, ja, smålkastare när man svänger och så där. Ja, just det. Det går ju inte att köra med den. Så, då rätar det, ja. Så, vet du. Ska vi se hur svängradien är också? Du sa ju att den var bra. Ja, det var den faktiskt då. Den var helt okej, var den. Den var väldigt bra, var den. Sen drar du bara rakt upp det. Så, då har du tvåan. Så ja, och så slutar blinka också. Ja. Nej. Ja, så du har haft den i 11 år, men när blir du klar med den här bilen då? Ja, det är 11 år sedan. Ja, så du körde den, du blev den klar på ett år då alltså? Ja. Jaha. Jag började i augusti. Jaha, du är ingen sån här som håller på i flera år då alltså, utan du kör... Nej, det har jag inte kunnat med. Nej, nej, nej. Jag är ju sån som håller på. Ja. Nej, jag började då blev jag pensionär också. Ja, ja. Så då började jag och plocka ner den och gjorde den i ordning. Och jag sa att på pingst nästa år skulle det vara klar. Och det var det då. Det var det? Ja, det är ju helt då fantastiskt. Då var jag i Omberg på sitt fränträff där, då var de precis. Ja, ja, ja. Ja, men det är ju... Så det tog knappt ett år. Ja, ja. Men du har haft flera sådana här bilar innan, eller? Jag har haft två paddar till. Två paddar till, 61, ja. 61, ja. Okej. Okay. Men du har bara gjort och, i ordning dem och... Jag har gjort i ordning dem. Och sen bytte vi bort en med en klädsel till en B7. Jaha. 34 är det. Ja, ja, ja. Och då bytte han med den ena paddan som jag hade. Mm. Och sen då höll jag den andra kvar.
Och sen sålde jag den på vägen till Tyskland. Jaså? Ja. Bara så det hux flux? Ja, det var faktiskt. Du åkte in och tankade och sen var det en som köpte den? det var inte med det. Så det var en som åkte med ner. Jaha, okej. Okay. Ja, jag sa det, tänkte man då så vi skulle få köpa min bil. Ja. Och jag sa vad jag skulle ha. Ja, det får du, sa han. Ja. Alltså det var ingen prutande där utan det var han... Nej, jag var liksom, hade jag sagt jag skulle sälja den för det. Ja. Så stod jag för det. Ja. Alltså, det... så sa jag alla, det var ju dumt. Jag sålde den för billigt så det kan inte bli gott. Så du, då kör jag bara stannaren här, så. Så, ja. Och så vill jag säga tack då att jag fick köra den här bilen. Det var en upplevelse. Tack ska du ha. Ja, det är bäst jag tar över här nu. Men det är en unik upplevelse att växla utan att frikoppla. För det finns ingen frikopplingspedal, det finns bara broms och gas. Och det närmaste man kan komma på den här upplevelsen är nog att köra de här supercars med de växlingspaddlarna som finns på dem. Men låt oss nu se hur det ser ut inuti bilen. Ja, vilken underbar bil det här var. Men, väl mött tills nästa program av Veteranbils-TV kommer. Och tills dess, varför inte ta och byta skärm på din bil? Man ska vara rädd om en bil så här, så kan man plocka den skärmen här och göra den ren, tvätta och allt. Jaha. En enda skruv. Men, Gösta, hur, då måste du ha verktyg för att kunna ta den där vid. Ja, det är bara en husnyckel som man kan sätta på. Jaha, har du med det, Gösta? Ja. Då kan vi titta på det. Sätta på den också då, Gösta. Ja.